kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, på interpellation 83 av John Weinerhall, Moderaterna, angående fri entré på statliga museer. Ordet går först till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, John Weinerhall har frågat mig om regeringen kommer att skjuta till mer skattepengar till museerna för fri entré. Fri entré-reformen genomfördes år 2016 och de statliga museimyndigheterna fick då ökade anslag för att fortsätta kunna bedriva högkvalitativ utställningsverksamhet även när möjligheterna till entréintäkter begränsades. Och de medel som tillfördes respektive museimyndighet var väl avvägda, möjliggjorde att alla fritt kan ta del av de berörda museernas basutställningar. Reformen innebar också att de berörda museerna fortsatt kan ta ut entréavgift av vuxna för tillfälliga utställningar, medan barn och unga upp till och med 18 år har fri entré till samtliga utställningar. Regeringen har i flera sammanhang, bland annat i propositionen Kulturarvspolitik, framhållit vilket värde ett tillgängligt kulturarv innebär för den enskilde såväl som för det gemensamma. Regeringen lägger stor vikt vid att fri entré-reformen bidrar till allas lika tillgång till det gemensamma kulturarvet. Nationalmuseum befinner sig i en speciell situation efter att ha slagit upp portarna till ett i många hänseenden nytt museum. Och det är glädjande att nya Nationalmuseum lockar så många människor till besök och därmed till möten med konst och kulturhistoria. Och det ligger givetvis i allas intresse att myndigheten har en väl fungerande verksamhet på lång sikt. Regeringen för en kontinuerlig dialog med myndigheten om dess verksamhet och dess resurser. Tack för det. Och till den här debatten har också Viktor Wärnick, Moderaterna, anmält sig. Men ordet går först till interpellanten John Weinerhall, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag vill börja med att tacka kulturministern också för hennes svar, även om det inte riktigt till fullo besvarar mina funderingar om fri entré på statliga museer. Visst är det så som precis ministern var inne på, att tillgänglighet till statliga museer är viktigt såväl för enskilda människor och betydelsefullt för samhället i stort. Den dåvarande rödgröna regeringen införde 2016 fri entré på 18 statliga museer för att få fler besökare till museerna. Det gjordes med en förhoppning om att nya grupper också skulle hitta till museerna och ta del av deras kulturutbud. Vi moderater gjorde en annan prioritering i budgeten för 2019 då vi inte anser det vara skattekollektivet som ska finansiera vuxnas besök på museer. Den nyligen tillträdda regeringen har ju dock aviserat att den fria entrén på statliga museer ska vara kvar och vi moderater vill istället ta bort den. För det är trots allt så att kulturen är större än det som bedrivs i statlig regi. Räknar man in alla, även väldigt små museer, finns det drygt 1700 stycken i vårt land som sysselsätter cirka 6000 årsarbetskrafter. Inbringar 5,5 miljarder i intäkter som totalt härrör från 26,5 miljoner museibesök. Det finns museer som är centrala vid hovstaten, universitet, högskolor, samtliga statliga, regionala, lokala, privata, stiftelseägda och ideellt drivna. Fru talman, vi moderater tycker att fri entré på museer är en dålig idé ur flera olika aspekter. Dels tycker vi som tidigare nämnt att det inte är skattekollektivets uppgift att betala för museibesök för vuxna och arbetande människor. En stor del av museibesökarna är också turister, vilket rimligtvis borde få betala för sig själva. En annan viktig aspekt är att det bidrar till en skev konkurrens. Det privata museum måste ta ut en entréavgift för att gå runt. Medan staten med sin beskattningsrätt till synes verkar ha en outsidlig kassa att finansiera vuxna människors museibesök med. Förutom de principiella argumenten emot fri entré finns det också ganska goda praktiska argument till varför fri entré är en dålig idé. Visst kan man konstatera att besökarantalet blir fler med fri entré, men det har också en baksida när besökarantalet blir fler, nämligen att kostnaderna ökar. För det är ju så att med fler besökare krävs högre säkerhet, mer städning, kostnader för konservering och så vidare blir större. Enligt Nationalmuseums överintendent beräknas museet få ett underskott på 30 miljoner kronor i år för att museet underkompenseras för den fria entrén. Och överintendenten har i ett uttalande sagt att regeringen har två alternativ. Att låta museet ta ut avgift eller kompensera för de ökade kostnaderna.
Och givet då att ministern inte tydligt tagit ställning för något av nyss nämnda alternativ är min fråga till ministern fortsatt om hon tänker tillföra mer skattepengar till museerna för fri entré eller om hon kan tänka sig att avskaffa fri entré och låta vuxna människor betala på sin egen bekostnad. Tack. Tack för det. Då går ordet till Viktor Wärnick, Moderaterna. Varsågod. Jag vill till att börja med biträda min kollega John Weinerhall i hans funderingar över och synpunkter över fri entré på statliga museer. Detta är en högst relevant fråga som han har lyft. Och så som reformen har varit utformad så har det visat sig att den främst gynnat relativt välinformerade och välbeställda innerstadsbor här i Stockholm. Sådana som redan innan skulle haft råd att betala för sin entré. Och det har också visat sig att de här personerna bara blivit mer frekventa i sitt museibesökande. Men samtidigt så har ju reformen finansierats av hela skattekollektivet i Sverige. Således även alla de som bor i mitt hemlän, Gävleborg. Och den absoluta majoriteten av de museer som haft fri entré finns ju dock inte belägna i landsbygdslänen utan just i Stockholm. Så min fråga till ministern är: hur ser ministern på det moraliskt tveksamma i att hela svenska folket är med och finansierar en fri entréreform som främst gynnar storstäderna och storstadsbor? Tack. Tack, kultur- och demokratiministern. Tack så mycket för det. Ja, alltså först så vill jag också tacka för interpellationen och möjlighet att diskutera frågan om fri entré som ju i grunden handlar om tillgången och tillgängligheten till vårt gemensamma kulturarv som jag ju vet att vi alla brinner för. Politiska reformer handlar ju om i hög utsträckning att beskatta, att subventionera, att satsa på det sätt man utifrån sin ideologiska utgångspunkt tror påverkar samhället i bäst riktning. Och den principen gäller ju både för regering och opposition, för Miljöpartiet och Moderaterna. Och jag kan konstatera att Moderaterna väljer att lägga resurser på andra saker som också såklart går vuxna människor till gagn. Just tillgängligheten, god tillgänglighet till vårt gemensamma kulturarv. Ja, men regeringen menar där och jag att det innebär ett stort värde både för den enskilde och för det gemensamma. Vad gäller utvärderingen av frientré-reformen så vet vi att dels är det ju lite för tidigt att titta på det. Det har varit lite svårt att också mäta. Myndigheten för kulturanalys har ju ett uppdrag att titta på besöksutvecklingen. Men just att kunna särskilja vad här rör till frientré-reformen och också vilka grupper når museet. Det man vet är att man tittade för några år sedan på 2017 besökare på 5 stycken museer varav 3 hade infört frientré-reformen. Och där såg man en tydlig ökning av förstagångsbesökare på museerna. Det är en signal. Men här kommer vi att få besökssiffrorna lite senare i vår från förra årets siffror. Det ska bli intressant att se där om man har kunnat förfina mätmetoderna för att just kunna se har vi fångat upp nya besökare till museerna. För det är ju en ambition med reformen. Att öka tillgängligheten, att inte ekonomin ska vara ett hinder. Sen vet vi också det apropå kopplingen till barn och unga att många går på museerna gemensamt som familjer. Och där kan en vuxens entréavgift vara det som fäller avgörandet även om barnen och de unga går in med fri entré. Jag vill också kort kommentera detta med att den Stockholmscentrering, vi ska komma ihåg också att det regeringen har att förfoga över med lagstiftningen och med våran direkta statliga anslag är ju de statliga museerna. Det finns några stycken som inte ligger i Stockholm räknat med 860 000 besökare till de museerna. Det är naturligtvis väldigt positivt, vi ska inte glömma bort det i debatten. Sen värnar jag också mångfalden av museer i vårt land. Kultursamverkansmodellen där vi fördelar medel till de regionala museerna finns det ju länsmuseer i samtliga delar av Sverige. Hälften av dem har fri entré idag och jag diskuterar gärna fortsatt hur vi kan fortsätta stärka museisektorn i hela Sverige. Men vårt gemensamma kulturarv, statens museer menar jag och regeringen att det är en god prioritering att ge alla människor fri tillgänglighet till den kulturarv, den historia, den kunskap det innebär.
Och sen så vill jag också kommentera frågan om Nationalmuseum. Viktigt att påtala där att ju Kulturdepartementet har en pågående dialog med Nationalmuseum kring just deras ekonomiska situation. Och det är också viktigt att komma ihåg att det inte enbart handlar om fri entré-reformen, utan att Nationalmuseum slog upp dörrarna efter en 5 års stängning till ett i princip helt nytt museum med stora ytor, helt andra säkerhetsförutsättningar och också klimatmässiga förutsättningar i byggnaden. Och att kostnaderna inte enbart går att härröra till fri entré-reformen. Men där har vi en dialog och det ligger självklart i både mitt och allas intresse att ha en väl fungerande verksamhet på Nationalmuseum, både nu och på sikt. Tack. Tack. John Weinerhall, Moderaterna. Tack, herr talman. Det är klart att det är viktigt med tillgänglighet, och det har vi pratat om tidigare och det är vi nog överens om. Det jag fortsatt har funderingar kring, det är den här subventioneringen av vuxnas entréavgifter. För det är trots allt så också att politik handlar om prioriteringar. Från vänstersidan i svensk politik så verkar man ju ofta ha en väldig massa pengar att sätta sprätt på. Det finns ju bara ett problem med detta, och det är att det är alltid någon annans pengar. Och låt oss inte glömma vems pengar det egentligen är. Det är alla de som genom arbete, tidigare arbete, företagande och sparande och redan betalar bland världens högsta skatter som skapar det värde politiker fördelar. Och som moderat är en självklar utgångspunkt att det också är de som skapar värdet som också har rätt till det i första hand och inte politiker. Och Nobelpristagaren i ekonomi Milton Friedman sa en gång att det finns inte några gratis luncher, egen översättning givet att vi inte får prata engelska i den här kammaren. Men det verkar dock den här regeringen ibland tro. Och har man då utgångspunkten att inte första hand är politiker som äger rätten till människors intjänade pengar, kommer med det också den självklara respekten för skattebetalarnas pengar. Och jag måste därför fråga kulturministern egentligen 2 frågor. Om det är hennes åsikt att alla de som redan tyngs av den tunga skattebördan ska behöva betala för turister och vuxna som har råd att betala för sig själva istället för att museerna ska ha möjlighet att ta ut avgift. Men också hur hon ser på den snedvridna konkurrensen som blir när 18 statliga museer har fri entré på skattesubvention och när nästan 1700 museer i Sverige får snedvriden konkurrens som inte har möjlighet till det genom skattemedel. Tack. Tack. Viktor Wärnick, Moderaterna. Herr talman, vi moderater tycker ju att arbetande vuxna med egen betalningsförmåga kan betala för sig när man besöker museer. Detta oavsett vem som är huvudman för museet man besöker. Och en aspekt som också bör lyftas i den här debatten är ju hur detta påverkar icke-statliga museer. Alltså de museer som inte får ta del av fri entré-reformen. För ett antal månader sedan så besökte den moderata kulturkommittén Fotografiska museet här i Stockholm, som påpekade just detta, hur kundbasen naturligtvis i högre grad dras till det som är avgiftsfritt, även om museet glädjande nog är otroligt framgångsrikt. Jag tänker också bland annat på Flygmuseet hemma i Söderhamn i Gävleborgs län, som drivs på ideell basis, som vi naturligtvis är otroligt stolta för där hemma, men som inte har tillgång till fri entré-reformen. Så min fråga är, varför ska privata, framgångsrika museer, icke-statliga sådana, ha en konkurrensnackdel gentemot de statliga museerna med fri entré som betalas av skattebetalarna? Tack. Tack, kultur- och demokratiministern. Tack, herr talman. Om jag börjar kommentera John Weinerhalls fråga kring politiska prioriteringar återigen och att den här satsningen på fri entré då gynnar vuxna och varför inte satsa på barn istället, liksom, hör jag då lite grann i argumentationen. Och jag vill då ändå invända mot att det handlar ju om prioriteringar, och jag noterar ju att i MKD-budgeten från i vintras så togs fri entré-reformen bort. Vad jag då inte förstår med John Weinhals resonemang är ju varför man också tog bort de 100 miljonerna till kulturskolan, som ju verkligen går mot barn och unga. Varför man inte då valde att ta de pengar man tog bort från fri entré och satsa på annan kultur då som man tycker är mera förtjänstfull. Vi vet att
kulturen i Sverige att det finns stora klyftor mellan olika grupper, var man bor i landet, kön, ålder, vilken tillgänglighet man har till kultur och inte minst bland barn och unga. Sen så vill jag återigen återkomma till, och det gäller till er båda i era kommentarer, att vi har ett gemensamt kulturarv som också är statligt ägt. Det handlar om samlingar som vi har en gemensam tillgänglighet till. Museerna har ett uppdrag som är bredare än att finnas med på en slags utbudsmarknad av, som en besöksanledning, utan det handlar också om att man ska främja kunskap, kulturupplevelser, fri åsiktsbildning och att museet ska kunna vara en allmän plats att kunna återkomma till igen och igen. Och i det så menar jag och regeringen att både vuxna, barn, unga, äldres tillgång till våra gemensamt ägda museer med våra gemensamt förvärvade och ägda samlingar är en demokratifråga och står fast vid att fri entré-reformen är bra för oss och bra för Sverige. Och sen är det också de museer som vi har möjlighet att direkt stötta på det här sättet. Tack. Tack. John Weinerhall. Tack, herr talman. Nu var det här en debatt om fri entré och statliga museer och inte kulturskolan. Men jag kan svara på den frågan, varför vi tog bort det. Och det är en helt annan sak än det vi pratar om här, om statlig verksamhet som staten bedriver i form av museer. Det är så att kulturskolan är en kommunal verksamhet. Och i samband med att vi tog bort de här 100 miljonerna som förhållandevis är en ganska liten del i sammanhanget i budgeten, eftersom vi dessutom sköt till ganska många miljarder i statsbidrag till kommunerna. Och då kan jag istället vända på frågan och fråga kulturministern varför hon inte har större tilltro till sina kommunpolitiker som sen ska fördela de här statsbidragen. Kan man exempelvis använda till den kommunala kulturskolan då kan tänkas. När den rödgröna regeringen införde fri entré på statliga museer så var det ju som tidigare nämnt att man hade en förhoppning om att fler som inte tidigare gick på museum skulle göra det. Vi kan samtidigt konstatera att det är en ganska skev fördelning i befolkningen bland de som ändå går på museum. Enligt en rapport från Myndigheten för kulturanalys så är det 4 gånger så stor andel med eftergymnasial utbildning som går på museum än vad som finns i befolkningen i stort. Och nära hälften är från det egna länet, samt att en tredjedel av alla besökare på museerna är utländska besökare, det vill säga turister. Och när jag då ser på detta med mina moderata glasögon så måste jag erkänna att jag inte kan göra annat än att förhålla mig kraftigt skeptisk till fri entré. Jag förstår inte riktigt hur ministern verkligen kan anse det vara rimligt att med skattebetalares pengar betala museibesök för människor som har råd att betala för sig samt turister från andra länder. Och jag ser gärna att ministern utvecklar sitt svar lite grann kring det. Tack. Slutanförande, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Tack, herr talman. Jag är kulturminister i en regering som står för att våra gemensamma kunskapsinstitutioner, museerna, ska vara öppna och inbjudande verksamheter. Precis som det står i museilagen ska museerna utifrån sina ämnesområden och som jag sa tidigare främja kunskap, kulturupplevelser och fri åsiktsbildning. Ett museum ska kunna upptäckas såväl av ett barn som av en vuxen, och som jag sa så är det en del av våra gemensamma tillgångar som man av demokratiska skäl också ska ha stor tillgång till. Och för de som väl har upptäckt museet, då är det ju positivt att museet blir en plats att komma tillbaka till om och om igen. Efter att nu snart 3 år med fri entré passerat så har många av de statliga museerna fler besökare än någonsin. Samtidigt som de också bedriver en mångfacetterad verksamhet mot en bredd av målgrupper. Och i det fall det har gått att analysera så har Myndigheten för kulturanalys kunnat se att gruppen förstagångsbesökare och även unga vuxna har ökat till museerna. Det är väldigt positivt. Vi ser att fri entré-reformen och museilagen, med vad den innebär av tilltro till professionens bedömningar, museernas höga tillitskapital hos allmänheten, just nu sammantaget skapar ett vitalt museisverige med både en uppskattad och en angelägen verksamhet. Och att just detta med tillgången till vårt gemensamma kulturarv och synen på museerna som också en arena för demokrati, fri åsiktsbildning och lärande, så står jag och regeringen fast vid att fri entré-reformen är bra för vårt samhälle och bra för både vuxna
och unga i vårt land. Tack. Tack. Därmed var debatten.